Vart kommer ni ifrån? Norrköping. Södertälje. Stockholm. Sollentuna. Skogås. Norrköping. Haninge. Jag är från Södertälje. Vilken sport ska ni vara med i? Fotboll. Jag är samma. Fotboll. Gymnastik. Fotboll. Basket. Allihopa. Mm. Ja. Kan ni visa hur taggad ni är? Okej. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okej, 1, 2, 3. 2.